Och jag ska klippa hans dunk. Försvenska. Försvenska, även kallad lattesvenska eller miljonsvenska, talas främst i invandrartäta områden, till exempel utav stora städer. Man kallar främst försvenska för tjobresvenska eftersom många ungdomar i förut säger tjobres som hälsningsfras. Det som skiljer svenskan och försvenskan åt är att i vanliga svenska bygger man meningar på helt andra sätt. Man uttalar också de olika orden på många olika sätt. I blattesvenska bygger man knappt ut meningar överhuvudtaget. Två exempel på försvenska ord som finns med i Svenska Akademiens ordlista är kef, som är en väldig exempel av många, är en väldig blandning av många språk och länder. Det andra exemplet är gusse, som det är tjej. Och det ordet kommer mestadels från norskan. Rinkby svenska. Rinkby är en förort till Stockholm där en massa folk från olika länder och olika kulturer har samlats. Rinkeby svenska är en slags dialekt som är en blandning av bland annat svenska, turkiska och persiska, med mera. Idag talar man den här dialekten i många förort och liknande ställen där invandrare och svenskar möts. På senare år har Rinkeby svenska hyllats som en svensk kulturelit som ett eget språk och ordböcker har getts ut utav det svenska språket. Man har även framfört idéer om att Rinkeby svenska ska upphöjas till ett officiellt språk i Sverige. Easy. All we want is coffee. Yeah, take it. It's yours. And I'll have one of those. Oh, yes. By the way, what do you call those? We call them No. We call them Wienerbröd. Wienerbrads. Oh, no, you don't. Shake that thing, miss. Can I shake that thing? Mest extreme får tak i ham först. Jag ska klippa hans tung, klippa öron. Jag ska göra kaos med han. Sen efter det, jag ska ge han till polisen utan huvudet, du vet. Flere sier også til TV2 at de har våpen, men at de ikke vil vise dem fram. Kolla, jeg har fullt mobilen greier. Jeg vil ikke, ni skal si noen ting, men jeg har fullt greier, og jeg skal ta han. Antipolisen skal ta han, jeg skal ta han, jeg står om polisen. Hardcore motherfucker.